4233 eller 4230 matte 2C. Avläs i stapeldiagrammet och bestäm variationsbredden. Så ska vi titta först variationsbredden, kanske det enklaste. Den minsta är 5 och den högsta är 10. Så 10 subtraherar med 5 är lika med 5 poäng. Medianen. Det bästa är att ni ska titta på medianen som är 14 stycken är de. Om man räknar är det. Så om man räknar här. 2 plus 4 plus 2 plus 2 plus 3 plus 1. Det är 14 observationer. Om vi tittar på. Adderar vi med 1 dividerar med 2. Så har vi 7,5 till platsen. Alltså mellan 7 och 8. Så om jag skriver allting den här nu då. Så har jag 2 stycken 5 år. Har jag 4 stycken 6 år. Och 2 stycken 7 år, 2 stycken 8 år, 3 stycken 9 år och sen en 10. Och då ser jag att det är mellan dem där. Och det är det 7 poäng. Därför att 14 dividerar med 2 är 7 ändå. Kvartil avstånd så måste jag titta på Q1. Så om man tittar på bara den här nu då, den här. Så har jag 7 stycken sådana. Och om jag dividerar 7 plus 1, det är 8 dividerar med 2, så har jag fjärde platsen här. Okej, okay. Så från medianen, jag måste ha fjärde platsen. Och det är samma sak på andra sidan också. Jag måste ha också fjärde platsen. 1, 2, 3, 4. Det ska vara 9. Så här är min. Q3. Så Q3 är 9. Och Q1 är 6. Så har jag 3 poäng. Typvärde, den högsta. Så har vi 4 stycken 6 år. Så det måste vara 6 poäng. Medelvärde däremot. Vi måste addera allting. Så. Om jag adderar 2 femmor där nu då, så har jag 10. Adderar med 6 stycken, 4 stycken 6 år, det är 24. Och sen har jag 14, har jag 16, har jag 27, har jag 10. Dividerar jag det med 14 stycken är det. Så om man har 10, adderar med 24, adderar med 14, adderar med 16, adderar med 27, adderar med 10, dividerar med 14, det är cirka 7 också. 7,2 är det, men det är 7 också poäng.